1787, den 17 augusti, hör Uppsalaborna hur 128 kanonskott avlossas. Sedan sker en procession från slottet ner genom slottsträdgården med Gustav III i spetsen. Han har nämligen donerat slottsträdgården till att bli ny botanisk trädgård och han har även sett till att pengar finns för att man ska upprätta ett äreminne över Carl von Linné. Den här byggnaden som kommer att kallas Linneanum. En nyckelperson förutom Gustav III är Carl Peter Thunberg i tillkomsten av Linneanum. Han är lite kändis när han kommer tillbaka till Sverige. Han har nämligen varit utomlands i 9 år. Han har blivit känd som Sydafrikas botaniska fader och kommer att bli känd som Japans Linné. Han har nämligen skrivit, eller kommer att skriva, en flora över Japans spännande växter. Japan är nämligen helt stängt vid den här tiden, så att Thunberg bara har varit där som vetenskapsman är väldigt intressant. Och att han dessutom har smugglat ut kartor och mynt, sånt där gillar Gustav III. Och därmed lyckas Thunberg övertala Gustav III att donera den gamla slottsträdgården till Uppsala universitet som ny, bättre botanisk trädgård. Statyn bakom mig här föreställer Carl von Linné. Att den står här, det ska vi tacka Uppsala studenter för. 1822 startade de en insamling till sin universitetskansler, kronprinsen Oscar, som de verkade gilla. Det var han som sen blev Oscar den förste. Och en konstnär som hovet gillade var Johan Niklas Byström, en bildhuggare som då jobbade i Italien. Och kanske det är därför Carl von Linné ser lite ut som en romersk kejsare. Den här statyn invigs några år senare när den är klar och har fraktats till Uppsala. Så i oktober 1829 invigs den. Då finns faktiskt 3 av Linnés döttrar, de som fortfarande är vid livet, med vid invigningen. Och man har dukat upp ett 60 alnar långt bord här inne runt lagrar, cypresser och palmträd. Så det är riktigt festligt. I det här rummet förvarade Thunberg sina naturaliesamlingar. Han hade ju varit i Sydafrika och Japan och bland annat fanns där då 18 000 herbariark, 36-37 000 insekter, djur i alkohol. Så mycket intressanta samlingar har förvarats i det här rummet och det är fortfarande originalskåpen som är kvar här då längs med väggarna för herbariarken. Han hade också levande djur. Mest känt där är kanske ett lejon som hamnade hos Thunberg via kungaparet som hade fått av den marokkanska sultanen. Det där lejonet finns kvar som uppstoppat på zoologiska museet här, på evolutionsmuseets zoologiska avdelning. Ja, nu är vi i Linneanums södra flygel. Här är alltså orangerisalen, så hit in, nu ser det lite ödsligt ut, men hit in kommer då alla orangeriväxterna flytta för att klara sig undan vinterns frost.